Hur många gånger ska Jens betala den här fakturaavgiften? Och fakturaavgiften, det är någonting som man betalar varje gång man får fakturan. Och den här då, den här krediten, det här lånet, ska betalas varje månad i ett år. Så varje månad kommer Jens att få en faktura. Och på den fakturan så är det då en fakturaavgift. Så svar. Den ska betalas varje månad. Så han ska betala den 12 gånger. Hade det här varit ett lån då, eller det här en kredit som man hade betalat varje kvartal, ja, då hade fakturaavgiften dykt upp varje kvartal. Så det är varje gång man får en faktura som ska betalas som faktureringsavgiften dyker upp.